Det här klippet presenteras i samarbete med Mejmi. Hörrni, läste ni i tidningen i fjol somras, den 26 maj, då stod det så här. Det som hava lust till en flygtur bör passa tillfället ut i helgen. Det ger ju uppstigning vid mitt passagerarflygplan. Pris per uppstigning 25 kronor. Kapten, jag så hade den här tycker den här efternamn som man gett gå på apoteket för att få lista ut. Vad det står för det här. Jag gick i två dagar. Ja, i alla fall så, en del av det jag kommer ihåg av han, och det är en grej som jag ska köra nu, det är han började komma mer och mer där stället, han var upp till oss upp på Herrhusvägen på ett mat då. Och när han kom upp och ska äta där så då var det som en tradition att vi spelade alltid fem kort efteråt. Vi hade ett mat. Och då skulle det avgöras vem som var domsmästaren då, eller världsmästaren, eller om inte han vann då var det ju universum och då. Och så sen om inte han vann då var det ju sista spelet. Och vann han inte då var det sista kanske. Och han kan vara sista då när han fick kort då. Och så sen om jag la ut på slutet och la två S och tittade på och sa han, ja med den korta behöver man ingen hundre. Ja Micke, din mamma var kusin med Erik. Kan du berätta lite, hur minns du Erik? Ja, alltså Erik har ju varit som man säger en morfar eller en farfar för mig då. Eftersom att min mormor, när Erik föddes så dog hans mamma så hon tog som hand om han. Där då. Sen har han bott i huset som jag nu äger då, sen han var liten fram till nu då. Så vi har ju haft en sån relation då. Och ut på cykelverkstaden, man har ju varit krypt runt fötterna på han och sprätt upp trasiga kullagerkulor ur golvbjärkarna. Och det har ju varit en sån relation då. Så att... Vad minns du mest från hans komiska sida? Ja, det var som jag sa när vi var här inne, det är i de här delarna där att han har en sån fruktansvärd timing på att sätta in, man säger, slutklämmen på rätt ställe då. Och så att han var väldigt lugn och att han inte skrattade så mycket åt sin egen komik, utan han väntade för att se om han fick en respons och sen slappnade han av då liksom. Benka, vad har Erik betytt för revyandet här i Övik? Ja, Erik har betytt fruktansvärt mycket. Jättemycket. En fantastisk revykille som har gjort fantastiska grejer genom alla år. Vi hade ju den förmånen att ha honom med 1988 och 89. Efter många års tjatande. Han ville väl ta ledigt lite grann sen han hade slutat 74. Så att, men vi fick ju med han i två år. Och han har hjälpt oss otroligt. Alltså bara att lära sig att prata. Framförallt, det är väl det viktigaste. Då han kom med oss så hade vi en mikrofon som hängde i taket. Och han sa, vad är det där för någonting? Jag sa, det är mikrofoner för att de ska höra bättre publiken vad vi säger. Hör du, ta en del annars, inte behöver något sånt. Här gäller att tala högt bara. Och artikulera. Det var det man skulle lära sig. Det var en viktig grej som Erik kom med. Och det har man försökt att efterleva. Fantastisk kille.